Ja, vad säger du om säsongen som var? Jäkligt bra säsong förra året. Kul med första vinsten. Och ja, känns det taggad att ta sig an den här säsongen. Jag brukar ta fler vinster. Mm. Och Kitzbühel? Det vore kul att köra Kitzbühel igen. Det var ett häftigt ställe att vinna på. Man märkte stort just tävlingen där nere efter man vann. Och Jens hade säkert redan insett det, men ja, det var en... Det är mycket uppståndelse efteråt. Häftigt. Och hur tycker du det var i Argentina? Stora hela, det blev ett bra läger. Det är skitjobbigt att prata om det här. Nej, men det var ett bra läger. Det var ett väldigt varierande förhållande, men vi fick ut det vi ville och kände som man hade åkt jäkligt mycket skidor när man åkte därifrån. Mm. Härligt. Du börjar snart. Känns det... Har du taggat? Det börjar kännas att det närmar sig och det är jäkligt kul. Det är en lång försäsong. Mm. Måste vara den längsta försäsongen någon sport har. Men, ja. Men det ska bli jäkligt kul att dra igång. Jag börjar bli taggad. Mm.